Jag kanske ska åka till Svalbard, tänkte jag på. Här står vi på två stolar. Ska jag åka dit och prata med den där kvinnan om tvn och det? Mm. Fast det kanske är bättre att ta det ett svep. Det kan vi göra, men det kan vi göra. Ja, men du har möjlighet att ringa de där som ska montera bort de där sakerna? Ja, jag har fått telefonnummer till dem. Så det kan vi kolla på. Nu är vi framme. Men vi åker till Lindhamn då.